Potatis här då. Hade jag haft möjligheten så hade jag haft ett annat verktyg. Nu har jag inte det. Nu har jag det. Jag kanske är svartmyra. Något upp dem. Det är. Jag vet inte, jag provar. Du sa det. Men hade jag lyssnat på vad du tänkte så hade jag aldrig gjort de här grejerna. Alltså. Nej. Det är... Jag har ju faktiskt en... Ja, kom igen då. Inte något där. Ja, jag ser. Potatis här, Hasse. Har du sett? Ja. En potatis. Fantastiskt. Ja. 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 Otroligt. Lite mer det? Ja. Nej. Otroligt Frode har fått potatis. Ja, där är en till. Oj, 2 potatisar. Ja. Och så 2 små potatisar. Ja, 2 små. Och där är en till. Och där har vi en till. Jädrar du Hasse. Vad är det här?